Baby kommer hem, hon har gråtit hela dagen. På jobbet finns en chef som är ovanligt anal. Han verkar finna njutning och skrika som en gris. Och fastän hon gör rätt så är det fel på något vis hon säger. Han har hotat mig att sänka hennes lön. Sänka hennes lön som är värderad efter kön. Min baby säger det finns alternativ. Men det enda jag vill göra är att släcka hans liv. Jag kan mörda dem som står upp i din väg. Om jag gör dåligt kan du se en body bag. My baby, mörda dem, det är bara att säga till. Jag är så kär i dig att jag gör vad du vill. My baby, mörda dem, tillsammans du och jag. Vi mördar alla för en bättre morgondag. My baby, mörda dem, det är bara att säga till. Love. För du kan hitta han i dörren på varenda place. Blockera dörren med så fula face. Mördra din lady efter E.O. Blaze. Kör attityden och du vet vad som sägs. Inga sneakers i våran lokal. Här får det bara vara rikemans barn. Min baby säger det finns alternativ. Men det enda jag vill göra är att hämta en kniv. Jag kan mörda dem som står upp i din väg. Om jag gör dåligt kan du se en body bag. My baby, mörda dem, det är bara att säga till. Jag är så kär i dig att jag gör vad du vill. My baby, mörda dem, tillsammans du och jag. Vi mördar alla för en bättre morgondag. My baby, mörda dem, det är bara att säga till. Love.